Sådär, istället för att skriva massa saker tänkte jag att du kunde berätta lite och försöka göra en liten film. Mitt Reefers 750XXL hamnade en hybridramp från Pacific Sun. 4x80 watt plus T5 och 4 stycken LED-kluster med 4x145 watt. Just nu går de bara på 25%. Vänstra sidan av revet tycker jag börjar få ha skapat om lite grann, fått till lite mer. Hoppas att en kejsare får tycke för knapparna, för jag har inte tycke för dem. På andra sidan så ja, det saknas en bit där, så jag kommer behöva köpa lite mer, komplettera med lite mer sten. Som syntes så börjar det komma lite form av oceanoaktigt på stenen här. Så det händer någonting. Sanden också lika så. Börjar få någon form av alger som växer i sanden. Har haft precis lite utbrott av prick. Som gick över med att genom att jag körde igång ett UVC och matade extra mycket. Så här är han som hade väldigt mycket, eller hon som hade väldigt mycket prick. Han har, ser inga prickar stort sett nu, utan bara såren efter prickarna. Och lite koraller som jag har lagt, fick dem i förrgår, så de ligger och vilar en stund på botten och får vänja sig med mitt nya system. 2 stycken gyr, en i varsin sida. Ja, nu ser man inte där riktigt för det blänker för mycket. SX350 som ger ganska bra tryck, tycker jag faktiskt. Sanden får ligga kvar i mitten nu när jag ställt in en, de kör ett program som de kämpar så att de inte kämpar mot varandra, utan de pulserar asynkront. Tänkte ta en liten titt i sumpen här. Här är det, kom det en coral box i väntan på att jag hittar en Red Dragon eller Royal Exclusive av något slag. Meningen ska komma lite alger den här, makroalger, och så införskaffa det. Men just nu under uppstartsfasen känner jag att det får vara så här. ATO-behållaren har en liten nivåvippa där. Jag återkommer till det, varför den sitter där. Och så har jag kompletterat med lite fler filter här, filtersockor. Tyvärr så verkar det tendera till att ja, de blir smutsiga hyfsat snabbt. Så en gång i veckan måste jag nog göra rent om där. Längst bak där har jag lite dyballingen som jag fyller på. Ska vi se nästa skåp här. Här har än så länge bara blivit lite datorer, min gamla GHL och kör ballingen, tvåkanalig ATIS balling. Här har vi en liten intressant låda. Testa trycka på den. Då händer det någonting någon annanstans. Här, teststugan. En liten magnetventil som öppnade upp. Och småsa. Så här, ganska lång slang här för att jag tänker att det kanske kondenserar lite grann. Eller värmer upp lite grann, rättare sagt. Hör, då händer följande. Fyller vi på ATO. Och när den når tillräckligt högt så slår brytaren ifrån. Nu rinner det lite efteråt, men så, det var allt jag tänkte visa.